Ja, här är vi alltså på studenternas fotbollsarena. Och vad gör vi här, Mikael? Vi ska ju spela upp. Vi ska ju provspela för att bli med i Sirius. Jag gillar att träna och att göra nya saker. Så jag frågade min, inte lika träningssugna, men desto roligare kompis, Johan, om han ville åka med på en träningsresa till Uppsala med mig. Vi har varsitt lag. Mm. Och hur funkar gåfotboll? Man går och spelar fotboll, överraskande nog. Det ska vi väl klara av? Jag tror det. Hoppas jag. Ja. Det ska väl inte vara särskilt jobbigt, va? Ja, ja. Yeah! Woho! Hammar... Nej, förlåt. Förlåt. Sirius. Ja, vi spelar ju gåfotboll här och det är ju himla avkopplande det här. Enkelt. Det tog jobbigt. Man bara går. Ja. Nej, men det är väldigt kul. Det är väldigt kul. Jättekul. Och mycket jobbigare än vad det låter när man säger gåfotboll. Sen är ju gränsen hårfin för vissa mellan vad som är gå och vad som är springa då. Sen är det ju liksom från vissa otroliga filmningar. Så att jag tror att de allra flesta på plan blev väldigt generade när de såg dig rulla runt. I smärtor för att du råkade liksom ramla lite. Ja, men det gör ont, gå fotboll. Ja, det gör ont. Det gör det, det är på riktigt det här. Det här är ingen lek. Nej, det är det inte. Det är ingen lek. Och det är, jag tycker det är skitkul, måste jag säga. Nu spelar vi alltså med Sirius. Ja. Nu spelar vi med riktiga spelare. Som är lite till åren komna, kan man säga. De är inte på sin peak riktigt, utan det är... Kanske 45 år senare, men ändå. Nej, men alltså, det här var upplyftande och få vara på den här arenan. Det här är helt fantastiskt. Ja. Ja, Sverigeklenoden. Ja, men det är faktiskt, man blir hög av detta. Ja, okej. Okay. Jag känner, jag har inte tid med det här. Nej, jag måste leda mitt lag. Ja, vi går tillbaks. Ja, vi går tillbaks. Ja. Går tillbaks. Ibland så tycker man ju nej, ingen där. Att några springer lite för mycket. Men det är väldigt svårt att inte springa. För det sitter liksom i ryggmärgen att man ska springa när man har en boll. Och samma sak när man passar bollen också. Så slår man den ofta för långt framför spelaren. För man är så van att spelaren springer. Så det blir liksom lite fel innan man har vant sig vid den. Men jag tycker inte de har haft problem med den biten, men det kan vara lite jobbigt i början. Och speciellt om man ligger uppe och pressar och ska ligga nära och jaga, så är det, man blir riktigt, riktigt trött faktiskt. Oj, vad står det? 5-2 till oss. Johan, han är lugn, lite Beckenbauer-typ. Inte så tuff, men spelar ofta till rätt spelare och ganska behärskad. Medan Mikael är tvärtom. Jobbar som fan och sliter. Och lite, ibland lite hafsig, missar en hel del målchans. Kul att ha dem med. Färdiga! Kan det bli bättre vardagsträningen så här? Sist inte till Sunnersta.